Det här är ett säkerhetshandtag och nödstopp som kallas för RadioSafe. Häng med, ska jag berätta mer. RadioSafe är ett säkerhetshandtag med en trevägs strömbrytare på. Och så länge man håller strömbrytaren på ett visst sätt så kan en maskin till exempel köras. Men släpper man den, då stannar den inom 50 millisekunder. Och RadioSafe den använder man till exempel för att kunna gå in och serva en maskin inom ett visst säkerhetsområde. Till exempel en robot eller annat där man vill kunna gå in och under tiden maskinen rör sig så vill man att operatören ska kunna se vad det är som händer. Det kan också vara att man har ett stort fordon, en truck eller någonting sånt och vid en trixig manöver eller någonting sånt vill kunna stå på utsidan och direkt kunna stoppa den om någonting går snett. RadioSafe har också en inbyggd display med ett par funktionsknappar. Och på mottagarsidan så har den ett antal utgångar för att kunna styra funktioner. Det gör att du till exempel kan tänka en operatör är inne och titta på en maskin och har möjlighet att manuellt köra den framåt eller bakåt under sakta mak för att se vad som händer. Inbyggt i handtaget på sändaren så finns det en kommunikation med själva laddningsstationen. Och det här gör att systemet kan känna av när handtaget sitter på sin plats. Och då kanske man vill ha normal funktion, det vill säga att maskinen och nödstopp fungerar som normalt. Men tar operatören ut handtaget, då vill man kanske att enheten ska gå ner i ett serviceläge och helt enkelt stanna. Det är en valfri funktion, men mottagaren har i alla fall stöd för det. Mottagaren som jag inte har framför mig, det är en DIN-skenemonterad mottagare. Den har 6 stycken OP-collector-utgångar för de här knapparna och där man även kan se på displayen vad som händer. Den har också 3 stycken säkerhetsreläer och de uppfyller väldigt höga säkerhetskrav. För mer information om RadioSafe, ta en titt på vår hemsida eller hör av dig till oss. Tack för att du lyssnade.